Hej! Upplever du också att vården är hårt belastad och att det är svårt att räcka till? Funderar du på att gå ner i tid eller byta jobb? Det är viktigt att du mår bra på din arbetsplats och att du får arbeta i ett välfungerande team. Vi har skapat en app som heter Med Alla. På Med Alla så kan du hitta din nya kollega. Du kan läsa om olika tjänster och arbetsmöjligheter. Du kan läsa om olika vårdenheter och chatta med kollegor. Så kom med till Med Alla och bjud med dina kollegor. Med Alla fungerar bara när vi alla är med.